Skivorna de blir allt dyrare och dyrare och istället sänder folk hem musik på nätet. Ni känner säkert till sidor som mp3.com, Popwire och det omdiskuterade Napster. Ett svenskt bolag som distribuerar musik över nätet är hypermusic.net. Välkommen hit Henrik. Tack. Känns bra? Ja, mycket bra. Projektledare på Hypermusic sa du att jag skulle säga. Ja, just det. Det låter bra, va? Ja. Mm. Även välkommen hit, Peter. Mm, tack. Medlem i bandet Buggy som distribueras genom Hypermusic. Innan vi fortsätter här så tyckte jag vi börjar med att reda ut det här med internetbolag. Hur fungerar det egentligen? Med ett internetbolag? Alltså, jag kan bara berätta hur vi fungerar. Ja, bara lite kort så här. Mm. Vi är en plattform som människor som Peter kan använda. Alltså, vi distribuerar egentligen inte musiken utan folk gör det själva. Man loggar in på vår sajt. Så lägger man upp den musiken som man vill ska representera sig där och sen så säljs den om man vill ta betalt och då bestämmer man själv vad man ska ha betalt eller man kan ge bort den. Men det är egentligen artisten som gör det här utan vi tillhandahåller bara redskapet och sajten. Så man kan bestämma själv om man vill ta betalt för det hela? Och hur mycket och när och det kan du ju ändra när du vill. Ja. Tror du att alla skivbolag i framtiden kommer bli såna här internetsajter? Nej, det tror jag absolut inte att de kommer göra. Som skivtipsen innan så kommer det finnas alldeles för stort krav på att släppa upp skriva vinyler. Ah, okay. Ett bra tag till, så. Vad har ni för typ av artister på det? Det är allt möjligt. Det är allt ifrån klassisk piano till amerikansk rock till techno. Så det är ingen speciell genre så, nej, som man måste vara? Det, alla är välkomna så att vi kan inte styra liksom, genren. Det finns ju en massa sidor som man kan lägga ut till musik. Mm. Vad är skillnaden mellan er och Popwire.com eller mp3.com? Popwire, till att börja med så är Popwire ett förlag mer eller mindre. Så de tar rättigheterna till musik. Det gör inte vi. Det gör ni inte. Du behåller din musik och får göra vad du vill med den. Liksom. Mm. Men du har någonstans också. Och sen kan du ju styra som sagt vad du tar betalt själv och när. Eller ändra det. Och jag tror inte att någon annan sajt har den möjligheten. Du kan bestämma, jag vill upp en låt, jag vill upp en skiva med utprintbart omslag. Jag vill lägga upp en video, sen tar jag bort imorgon och lägger upp något annat. Det är ett väldigt flexibelt system, vilket gör oss unika. Så har vi en butik, jag ska säga, i Stockholm på Skånegatan 80. Där man kan, dels som artist, komma in. Så man behöver inte ens ha internet eller tillgång till internet för att kunna... Och så hjälper ni att sätta ihop med ett paket då? Okay. Och har man släppt en liten skiva eller en stor skiva eller gjort en t-shirt eller någonting så kan vi sälja det där i butiken också. På så sätt överhuvudtaget få igång liksom en mer independent scen kring det hela. Men hur mycket kostar det här då för artisten? Om du tar betalt för din musik, när det sker en försäljning så delar vi lika på den. Och du bestämmer priset, men vilket pris du än har satt så delar vi 50-50 på det. Om du väljer att ge bort din musik så kostar det inte en spänn. Då hjälper vi dig bara för att det är kul med oberoende musik. Okej. Okay. Men om vi nu går in på det lite Peter. Ni två, ni har ju träffat förut. Ja. Men jag vet att ni har många artister som ni inte har träffat innan. Kan inte det bli lite så här opersonligt? Ja, men ja. Alltså opersonligt, det finns ju alltid e-mail. Men det är ju så att vi har ju artister i Australien och USA. Ja. Det är ju väldigt svårt att träffa alla. Systemet är uppbyggt så att även om man sitter någonstans ut på en öde så ska man kunna ha sin musik på Hypermusic. Och det finns ju andra sätt att hålla kontakten på, som e-mail då. Hur kommer det sig att ni, att Buggy ligger på ett internetbolag? Ja, lätt exponering liksom. Komma ut och synas på ett enkelt sätt. Och sen så har jag även gett ut en skiva på ett skivbolag tidigare och det funkar liksom inte alls med. Jag vill säga det också till tittarna att vi har tyvärr ingen video för att ni spelar inte in den i början på nästa år. Nej. Men om ni vill höra hur Buggy låter så ska ni gå in på hypermusic.net, eller hur? Ja, eller buggymusic.com. Men när du var på ett skivbolag innan, vad var det som inte funkade? För det första så fick vi inga som helst pengar för det som vi gjorde. Och de pushar liksom ingenting överhuvudtaget. Känner du att det här pushar mer, eller hur? Ja, nu kan man ju vara sitt eget skivbolag så det blir mycket enklare. Liksom. Man behöver inte hålla på och snacka med massa chefer som inte kan sköta sig och sånt där. Är det mycket sånt annars? Ja, jo, det är det. Det var ju, vi fick ju lov att ringa ner och säga åt dem att göra saker liksom, för att de kunde inte... Men den största fördelen med att ligga på sån här internetsajt, vad är det? Det är väl att man får exponering över hela världen, liksom alla. Vem som helst kan väl höra om de hittar in, förhoppningsvis. Vad tycker du är den största fördelen? Dels så slipper man ju massor med kostnader. Du slipper trycka upp en skiva, förutsatt att du inte har ett annat skivbolag hos oss. Du slipper distribuera skivan.
det här är en fil liksom, som är gratis att skicka över världen och gratis att göra också. Och sen så är det ju givetvis så, vad var frågan? Vad som är fördelen? Ja, precis. Så att då kan du som band helt och hållet koncentrera dig på promotion. Och sen behöver vi inte ta hand om någonting annat. Dessutom tjänar du mycket mer pengar på det. Okay. Därför att vi delar 50-50. Där kommer en massa fördelar. Ja, där du vet kommer bara stora fördelar. Ja, visst. Ja. Det, vi delar 50-50. Ligger du på en label så får du 7-8% liksom. Mm. Om du ens får ett skivbolag. Det måste finnas några nackdelar också. Du finns inte på vinyl. Mm. Men du kan ju finnas på vinyl också. Liksom. Ja. En del påstår att det är sämre kvalitet på MP3-filer än vad det är på vanliga CD-skivor. Håller ni med om det? Håller du med om det? Beror på hur man kodar dem. Själva ljudet. Det behöver alltså inte vara så. Nej, det är så att man kan göra en stor MP3-fil som låter som en CD. Mm. Man kan göra en MP3-fil som tar mycket mindre plats som låter lite sämre. Ja, okay. Och vi försöker lägga oss någonstans däremellan. Men kommer folk med den här liksom, CD-kvaliteten så säger inte vi nej heller. Så att nej, jag tycker i alla praktiska, på alla praktiska plan så finns det ingen. Men hur gör ni som band som vill marknadsföra? Är det så? Annars brukar skivbolag sköta sånt. Hur fixar ni det? Ja, det är väl genom att lägga upp musiken där. Vi har inte gjort så jävla mycket än så länge. Vi har liksom bara haft en spelning egentligen. Det var inte så mycket på en hemsida. Vi är inne och spann lite. Ah, okay. Det gäller att ni jobbar på. Ja, nej, men vi håller på och jobbar på en skiva just nu som vi ska försöka släppa själva. Okay. Början av nästa år. Och då blir det liksom mer marknadsföring. Då säger jag lycka till med det. Och tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack. Tack.